Läraren Martina har bokat en föreställning för sin klass. De ska se en pjäs som har använt performance-metoden. I Martinas klass finns det flera barn som tycker det är jobbigt att göra nya saker utan att veta vad det innebär. Därför har Martina valt den här pjäsen där de vet att barnen blir förberedda och får en trygg och positiv upplevelse. Nu ska vi se. Här loggar man in. Här får barnen sina QR-koder. Nästa vecka ska vi gå på teater. Oj, nej, vad innebär det? Vad kommer att hända? Hur kommer vi till teatern? Måste jag följa med? Betty blir lite orolig. Hon vet inte vad det innebär att gå på teater. Det är inte bara Betty som känner så. Många barn kan känna oro inför det man inte gjort tidigare. Särskilt de med NPF. Här får ni en QR-kod. När ni går in på den får ni veta precis hur allt går till. Och se vilka vi kommer möta och kanske något roligt händer. Det är prologen som barnen fått via QR-koden. I prologen får Betty en förförståelse för hela upplevelsen. En bild av vad som kommer att hända innan, under och efter. När Betty öppnar sin läsplatta finns där info med var, när, hur långt, bilder på teaterlokalen med mera. Betty kan använda länken så många gånger hon vill. Det finns även en välkomstvideo med skådespelarna som gör att Betty känner sig trygg och ser fram emot att gå på teater. Nu när Betty har fått lära känna karaktärerna i pjäsen och fått en bakgrund till föreställningen kan hon välja en karaktär hon vill följa och välja en egenskap som kommer till användning i pjäsen för karaktären. Betty får också bakgrund till berättelsen. Jag väljer att följa Kim. Kim blir smartast. Kim kommer att lösa gåtan. Välkommen! Här får du låna en läsplatta. Tack! Eftersom Betty har fått se hur teatern ser ut innan besöket känner hon sig hemma och hittar lätt till toaletten. Välkomna! Fungerar allas plattor? Ja. Då ska vi testa om ni är med. Publiken testar tillsammans sina läsplattor i ett scenario så att alla förstår och kan delta. Publiken får ett val med ett enkelt ja, nej. Det här är spännande. Skådespelarna ser valresultatet på en monitor dold för barnen. Allt sker via appen som är uppkopplat till Wi-Fi. Allt fungerar. Då sätter vi igång. Skärmen lyser upp. Betty får upp en fråga på skärmen. Majoriteten vill att Kim hjälper sin vän. Eftersom Betty valde i prologen att karaktären skulle vara superlistig har Kim lätt att hitta en lösning. Klart att jag hjälper dig. Jag räknar ut hur vi ska fixa det. Senare i föreställningen får publiken ett svårare val där man väljer mellan 3 olika svar som skådespelaren kan ge sin motspelare. Jag kommer aldrig förlåta dig. Det blev mitt val. Längre in i föreställningen kommer en ny situation där en av de olika karaktärerna behöver sina följare för att fatta ett beslut. Bettys kamrat som valde en annan karaktär än Betty i prologen får nu välja. Betty har ingen aning om vad eller hur det påverkar historien. Föreställningen närmar sig sitt slut. I sista scenen får publiken upp ett val på skärmen med alternativa slut på föreställningen. Slut som man kan ta del av i epilogen tillbaka i skolan. Oj, det här var ett svårt val. När klassen är tillbaka i klassrummet går Betty in igen via QR-koden och får se vad alla valde för slut på föreställningen. Filmer visar de olika alternativen. Klassen diskuterar tillsammans med läraren. Jag ser att de flesta valde att Kim skulle fortsätta ljuga. Varför valde ni så? Betty känner sig nöjd med upplevelsen eftersom hon kunde förbereda sig, delta och påverka i en miljö som fick henne att känna sig trygg både innan och under. Det här är en av de bästa teaterföreställningarna jag varit på. Det kändes verkligen som om jag var en del av föreställningen
och var viktig för hur det skulle gå.